Genom att utse en student som ledare för varje grupp så ger du den studenten rättighet att byta namn på gruppen. Och det kan vara bra både för studenterna och för dig om studenterna själva kan bestämma namn på grupperna. Allra enklast gör du det här redan när du skapar gruppuppsättningen. Då kan du bocka i rutan att du automatiskt vill utse en student som gruppledare och välja om det ska vara den första studenten eller en slumpmässig student. Men om du missar att göra den inställningen, eller om det helt enkelt är så att det inte ska slumpas utan det är specifika studenter som ska vara gruppledare, då kan du också göra det i efterhand. Och det du i så fall gör är att gå till gruppuppsättningen och så får du öppna medlemmarna för en grupp i taget. Klicka på de tre små prickarna vid en students namn och välja att den studenten ska utses till ledare.